Ner på dig, Cassie. Nu kör vi för dig. Tjena Cassie, här står vi och firar. Jag tycker det är synd att du... Här har vi fått en... Och se här. Vi sa det till dem, vi saknar en spelare som är hemma nu. Här är din Cassie. Matchen är vi säger ett stort grattis till Teddy HBK och vinst med 11-6 i denna... Linus, för du har gjort så mycket på vinnare här! Vi älskar dig! Hurra! Ja! Ja! Stort grattis till Täby HBK och vinst med 11-6.